Ska du köpa något? Du gör det. Den här. Okej. Okay. Vill du 20 kronor? Ja. Tack. Jag är besviken på dig. Du är för mesig för oss. Kom, vi drar. Hej Martin, vad gör du? Sitter. Vill du vara med oss eller? Visst. Vad käkar ni till frukost i morse, killar? Jag käkar pannkakor och ägg och flask och bacon. Flask och bacon också.